Håkan här. Helen här. Nu är måndag morgon. Nu är vi på väg hem från Jönköping. Där vi har haft en hel helg med 5D-tapping. Och vi har bott på ett Airbnb bed and breakfast. Här ser ni att vi har lite sällskap här. Hej, en gammal. Jag ser bara svansen. Ja, precis. Det blir bara svansen. Men det är Sigge. Det är Sigge i alla fall. Så vi är på det här boendet vi har som har varit jättebra ställe. Fantastisk service och mysiga människor. Sån värme och öppenhet och riktig 5D-vibe faktiskt. Ja, verkligen. Jag stod precis och pratade med hon som har stället och hon tillagar ju så mycket som bara är möjligt från grunden med egenproducerade råvaror, ja, till stor del i alla fall. Det blir extra gott att äta frukost då. Ja, väldigt gott. Sen hade vi en middag här med värden och två volontärer från Tyskland, så det var också en jättehärlig kväll. Vi satt och pratade och dela erfarenheter. Vi fick till och med varit utmanade att prata engelska på den kursen. Men det var jätteroligt. Det gick bra. Det gick jättebra. Mm. Men kursen, den har ju gått som vanligt väldigt bra. Härlig gemenskap. Ja. Höga energier. Öppna människor, höga energier, transformerande upplevelser på många plan. Gamla känsloladdningar som får neutraliseras, skapa frid i sinnet, göra det här avslutet i de här gamla 3D-energierna och få kunna ta nästa kliv. Precis. Många som upplevde, eller många, men några också som upplevde fysiska upplevelser. Yes. Tankar skapar våra känslor. Våra känslor är upplevelser av livet och styr vad vi gör och attraherar. Men lågfrekventa känslor manifesteras ju ibland som smärta också i våra kroppar. Och det fick vi verkligen uppleva, vad som händer när vi kan lösa upp det. Precis. Efter den här filmen nu så kommer några stycken som sa några ord om den här kursen. Så att, där får ni höra vad de säger om helgen. Vi är jättenöjda och nu ska vi åka 74 mil norr. Nu ska vi hem till våra egna katter. Yes. Vi hörs vidare. Det gör vi. Tjing. Puss, hej. Håkan här och nu har vi haft en kurs här i Jönköping i 5D-tapping. Och nu står jag med en deltagare som heter Kajsa. Hur har du upplevt den här helgen? Den här helgen har varit så spännande och upplevelserik. Så det har varit magiskt. Smärta som har försvunnit. Självkänslor som har kommit. Och ja, det är helt otroligt. Skulle du rekommendera andra att göra det? Oj ja, alla skulle göra det här. Och så enkelt redskap och bara kunna knacka på punkter och säga några ord och snurra med ögonen lite kanske. Ja, precis. Ja, vad härligt. Ja. Tack ska du ha. Tack. Nu står jag med Ann-Charlotte. Och hur har du upplevt den här helgen? Jag tycker att det är en jättehärlig helg. Jättefint ordnat och jättefin grupp. Man känner sig lugn och trygg. Och ni är väldigt lugna och trygga och gör att klimatet blir väldigt bra. Så att man kan våga öppna upp och jobba med saker inom sig själv. Plus att jag får med mig verktyg. Är det någonting du kommer att ha användning av? Det tror jag. Rekommenderar du andra att göra? Ja, det är det. Ja, härligt. Tack så. Tack. Nu står jag med Camilla. Och hur har du upplevt den här helgen? Fantastisk. Jag kom hit och visste egentligen inte vad jag hade för förväntningar. Jag kom med min sambo som då visste mer. Vi startade ju den här kursen och på ett par minuter utan att jag visste ordet av så var jag av med smärtan i min axel. Jag har inte kunnat röra den armen överhuvudtaget och jag har inget ont överhuvudtaget längre. Fantastiskt.
mycket bättre än att gå till farbror doktorn, det lovar jag. Ja, just det. Mm. Kommer du använda något av det här? Absolut. Mm. Jag kommer att använda det först och främst till mig själv, den här tekniken, för det är ju en teknik. Mm. Man får lära sig, inget hokus pokus överhuvudtaget, utan det är en teknik och man tar det till sig och gör de här övningarna. Mm, vad är det, smärta? Eller man har andra bekymmer i livet, så det bara försvinner. Mm. Det kommer jag göra. Tack så mycket. Andra? Ja, rekommenderar andra. Absolut. Mm. Tack så mycket. Tack själv. Tack så mycket. Tack, tack. Nu står jag med Pierre som har varit med hela helgen på den här tappingkursen. Mm. Vad tycker du om den här helgen? Jättebra helg. Mm. Är det någonting du tar med dig speciellt? Absolut. Mm. Bra sätt att bryta upp tankelåsningar och få saker att fungera på ett bättre sätt. Mm. Ja. Rekommenderar du andra att göra det här? Absolut, vem som helst. Mm. Härligt. Ja. Tack så bra. Ja, tack. Nu står jag med Katarina som har varit med oss hela helgen. Vad säger du om den här helgen? Det har varit en väldigt givande helg på många olika sätt, måste jag säga. Men framförallt att få möta en metod som är ett sätt att leda sig själv framförallt. Men också att, med tanke på att kunna kanske hjälpa andra människor på det här sättet. Kommer du användning av det här? Ja, absolut. Det tror jag. Men det gäller att hålla i nu. Mm. Det gäller att gå hem och göra. Ja, just det. Rekommenderar du andra att göra det här? Ja, absolut. Om man är nyfiken på nya sätt och reda ut problem och känslor och blockeringar. Mm. Härligt. Tack. Mm.